Idag tänkte jag berätta lite grann om våra nyheter som vi har bland annat släppt då på Fotokina. Börja egentligen med GM5. Vi har haft en som heter GM1 tidigare, ungefär ett år här nu. Det vi har gjort nu, släppte en ny produkt, Panasonic GM5. Det var egentligen stora skillnader med den. Samma format just när det kommer till att det ska vara litet, enkelt, portabelt. Men framförallt, det många saknade på GM1 var då en sökare. Så det var då lagt till. En enkel sökare. Som sagt, de stora skillnaderna mellan om man ser på GM1 här, som funnits ett tag på marknaden, som har varit otroligt kritikerrosad. Egentligen världens minsta systemkamera. Nu har vi då släppt GM5, som vi ser här. Exakt likadana egentligen när det kommer till formatet. Men stora skillnaden egentligen absolut, det är sökaren framförallt. Kollar man även på GM5 så har du inget rattreglage här på GM1. Men så har vi lagt till det här nu på GM5 då, så mycket, mycket enklare. I stort sett så är det faktiskt ganska exakt likadan kamera.